En fjärils födelse. Kan man tänka sig hur en fjäril föds? När en fjäril är en fjäril är det ett uttryck för livet, ett uttryck om sin egen verkliga varelse. Det är möjligt att fjärilens sensibla vingar leder mig till andra, för larven okända dimensioner och involverar mig där. Det är en sann livsglädje som förvandlade larven till en fjäril. Att veta detta är inte viktigt, eftersom larven inte kände till fjärilens tidigare liv. Det som verkligen betyder något är att en fjäril helt enkelt är en fjäril. Att livet helt enkelt förverkligas. Genom evolutionen och uttrycks genom sin harmoni. Så enkelt är det. Hur kan man i ens aktiva medvetande vara en fjäril när jag håller i minnet alla de svårigheter, förträngningar och den rastlöshet som larven möter? Det är lätt, säger medvetandet. Acceptera att vara en fjäril nu, just nu. Och du kommer att vara glad att vara en sommarfågel. Så enkelt är det. Nu. Vad måste man göra? Frågar larven. Det är ingenting att göra, säger medvetandet. Det är för svårt, säger larven. Det är ännu lättare, säger medvetandet. Eftersom svårigheten inte längre existerar. Det räcker med att acceptera att man inte vet hur livskraften fungerar. Och att lita på dess inverkan i livet. Det kan jag inte, säger larven. Det är lätt, säger medvetandet. Du ber livskraften att komma till dig. Det är denna kraft som verkar inom dig. Den verkar inom dig och förvandlar dig till en fjäril. Åh nej, säger larven. Hur är det möjligt? Det är för svårt. Och medvetandet svarar igen. Med sitt underbara tålamod och sitt oändliga ädelmod. Lita på livskraften. Låt den strömma. Men jag ser mig själv som larv. Jag ser alla dessa hinder och oöverkomliga svårigheter. Vad kan den göra? Livskraften kan göra allting, svarar medvetandet. Det är den som gör allt, inte du. Du vet inte hur, och det spelar ingen roll. När du tvivlar hindrar du den från att strömma. Förklara högljutt dina förhoppningar om att vara en fjäril. Förklara högljutt din glädje för att vara fri. Förklara högljutt din livsglädje. Låt livskraften strömma genom din kropp. Låt den förvandla dig. För den förändrar dig och förvandlar din verklighet till harmoni, till livsglädje som respekterar harmonin. Vad ska man göra, frågar larven. Låt det ske, säger medvetandet. Låt livskraften helt enkelt strömma. Stäng inte dörren när du ber den komma till dig. Avvisa inte dess inverkan på grund av att du har tvivel och svårigheter. Tvärtom, oavsett dina svårigheter, låt livskraften verka inom dig. För den befriar dig från dina svårigheter och skänker dig möjligheten att se saker och ting från sommarfågans perspektiv. Bli en fjäril och du är aldrig mer tvungen att kämpa genom svår terräng. Be enkelheten att komma till dig. Låt den inverka i sin helhet. Särskilt eftersom du inte vet hur det sker. Och du kommer vara fri omedelbart. I det ögonblick du öppnar dörren till livskraften vet du hur man leker med alla andra fjärilar i glädje och naturens harmoni. Lita på livskraften, även om du inte vet hur den fungerar.
Detta är inte svårt, eftersom det är livskraften som sköter om allt och den gudomliga harmonins verksamma kraft är inbunden i denna livskraft, som du i all ödmjukhet ber att komma till dig i vetskapen om dennes kraft. Och så kommer sommarfågeln också att leka med trollsländan och navigera till blommornas skatter och med den rena källan till livets hemligheter. Åh ja, jag accepterar det, jag accepterar det, accepterar det. Och jag är tacksam, tacksam, tacksam i denna harmonins densitet, i den gudomliga harmonins konkreta kraft. Så lider mänskliga varelsen inte längre av sina bekymmer och ängslan, utan accepterar att han upptäcker människan under den inverkan av den heliga floden, även om man inte vet vilken inverkan den heliga floden har. Människan befrias från kaotiska begränsningar, blir en medveten aktör, och på jorden råder fred. Åh ja, det passar mig bäst, och med hela min varelse accepterar jag den av godheten strömmande fjärilen. Så får det bli. Så får det bli. Bli så.